Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Och som ni ser, jag har, eller kanske inte ser, jag har en ny kamera som jag ska testa ut idag. Jag vet inte om jag har helt rätt inställningar och sånt, men det återstår att se. Men jag är skittaggad. Detta är Canon G7X Mark III. Jag har haft den första för skitlänge sedan. Jag tror att den ligger här någonstans. Men sen så har jag testat massa olika kameror sedan dess. Och jag har varit missnöjd med min senaste, den som jag hade innan denna. Så nu kände jag att vi testar det här istället. Så jag hoppas att ni tycker att det ser bra ut. Ta gärna och kommentera. Har som sagt inte kollat super mycket på inställningen än. Men ja. Det som händer nu i alla fall är att klockan är runt 10. Vaknade för ett tag sedan. Och vi är hemma. Vi måste vara hemma till 12 för att vi väntar på ett bud från Vitamin Well. Och de ska komma mellan 8 och 12. Medan vi väntar på det så håller vi på att försöka mäta ut. För att jag vill köpa en spegel. Så att jag kan ta bilder när jag sitter nu. Till Instagram. Så att vi är på och ska kolla hur hög vi behöver att den ska vara. Jag antar att det inte är så här tjock ram. Bred ram. Nej. Nej. Jaha, men 90 är ju rätt högt. Ja, jag säger ju det. You're so smart all the time. Det är min liksom. Så du har en upp hit. Ja. Upp hit och liksom. Ja. Och en styck i lager. I Karlskrona. Ja, hej, det är Lisa. Ja, hej. Ja, precis. Okej, hej. Hjälp, vilken dialekt han hade. Riktig bred kaskunitiska. Han är på väg nu. Men det var ju bra att de kommer nu, för då hinner vi ju köpa den spegeln. Det är bara en kvar liksom. En kvar. Det är inte okej. Jag måste hitta någonting att sätta på mig. Är du stark? 19 kilo. Det känns som två flak där. Det är det nog. Två flak av dryck. Ja. Alltså jag vet inte helt vad det är där, men jag tror att det är såna burkar alltså. Ja, det känns som... Ja. Ja, för jag har sett andra fått hem såna typ testar, en av varje typ. Det känns som att det är lite olika smaker. Ja, men det tror jag att det är. Exciting! Oj, en ny låda här, Fons. Wow. Inte bör väl Alfons också? Vad händer, Alfons? Wow. Vi har till och med häromdagen, vi köpte en ny mikro. Det här är våran gamla som var fruktansvärt dålig. Och där är våran nya. Skitbra. Nu ska vi se. Här har vi det alltså. Vitamin Well Zero. Jag har inte sett dem här innan. Det är så sockerfri kolsyra dryck berikad med vitaminer och mineraler. Jaha. Ja, det låter ju gott. Vad är det för smaker? Vi måste ju göra en taste test här nu, vet du. Citron lime eller på någon. Men de här är ju kolsyrat. Let's do a taste test. Åh, det luktar jättegott. Vad var det för smak den här? Rabarber och jordgubb. Ja, den har jag lite svårt för. Den här gillar jag. Mm. Men de är goda. Båda. De är goda. Mm. Har du en grej för lådor? Skitskönt att det har kommit, så nu behöver vi inte sitta hemma. Jag ska nu ta och äta. Vi har nämligen Subway. Hur trevligt. Så jag ska äta, försöka äta åtminstone. Jag har svårt att äta på alltså första delen av dagen. Men sen så ska vi helt enkelt ta och åka och köpa den här spegeln. Alltså hoppas inte att den är slut, alltså då kommer jag bli så sur. Det är bara en kvar. Men ja, jag tror väl inte att folk är jättegalna efter en sån spegel kanske. Förutom jag. Vad för kyckling? Vanlig kyckling. Jag och mitt nyvakna ansikte. Nu ska jag väl åka. Jag har bara snabbt slängt på mig lite kläder. Det blev det här. Alltså jag måste tipsa de här jeansen. De är helt fantastiska. Så snygga. Jättefin ljusblå tvätt. De kommer i min andra kollektion. Med Naked. Lisa som sitter här och redigerar vill bara slänga in och berätta att kollektionen släpps nu på söndag den 5 april. Och är det så att ni har signat upp er så kommer ni kunna shoppa kollektionen klockan 9. Och har ni inte signat upp er så är det 9:30 som gäller. Så att har man signat upp sig, som finns en länk i beskrivningen till att göra, går supersnabbt med på mailen, så får man helt enkelt en förtur att handla kollektionen då en halvtimme
innan alla andra. Man får även speciella rabattkoder som endast de som har signat upp sig får. Det kommer även en video dagen innan, alltså den 4 april, där jag går igenom detaljrikt och visar alla plaggen i kollektionen. Så ni vet lite så här vad ni vill satsa på söndag. För att kollektionen är limited, den kommer inte fyllas på. Så är det någonting man vill ha så får man vara snabb, helt enkelt. Och så ser jag bara en vit t-shirt och den här jackan från min första kollektion. Den ligger också länkad i beskrivningen. And now we're ready to go. Bra att man har med någon som bär. En gång när jag var, Turkiet tror jag, på jättemånga år sedan. Det är jätteblåst och så mycket. Jag vet inte om vi hörs nu. Men först så ska vi in på Rusta och kolla ifall de har speglar. För det finns ingen hemsida att kolla på. Okej, nu vet jag inte alls om vi hördes faktiskt. Vi ska in på Rusta. Okej, har de speglar så är det väl här. Här finns lite. Ja, nej men det här är bara en massa runda. We got the mirror. Wait, det är samma rute, alltså märket, eller vad säger man, samma namn som den som vi har över i vardagsrummet, över soffan. Bara att den är mer komprimerad och att den är vit. Vi har sprayat våran. Men det blir skitbra tror jag. Kommer den in här tror. Okej, ska vi lösa nässpray? Vart gör vi det då? Jag vet att Willy sa ett apotek så du kan ju bara springa in där. Okej, då är det bara att öppna den här nu då. I'm so excited. Undrar vem som kom på spegel. Hur man skapar en spegel. Hur gör man det ens? Det är väl glas med någon polering eller något? Ja, jag vet faktiskt inte. Det blev ju bra. Mm. Just the way I wanted it. Så tar man bara bort det här. Nu kan du gå och slänga det i pappers. Eller kartongen. Nej men Alfons vill leka med det först. Nej det vill han inte. Jo han sa det. Han är redan klar. Han sa det jättemycket. Nu har jag satt på mig lite kläder och så. För att jag ska ta och testa nu och ta en bild med den här spegeln. Så att det jag har slängt på mig. Det är den här superfina tröjan. Mina jeans från min klädkollektion. Och mina nya Nike Air Force. Den där måste jag plocka bort. Och så har jag ställt alla grejerna här som var där. Alltså vi har så mycket grejer av allt. Här har fått vi tvättade igår. Kära någon. Men nu ska jag försöka ta en bild här. Carl spelar Zelda. Alfons leker med den här förpackningen. Jag har verkligen fått super mycket inspiration för kläder och sånt. För jag har varit i en period där jag typ inte haft någonting på mig. Jag tyckte att jag har inte haft någon inspiration typ. Men nu har jag börjat få det igen. Nu när det blir bättre väder ute. Och alltså solen kommer fram. Och då har jag känt så här att jag vill slänga in lite färg. Vara lite rolig. Jag följer jättemånga typ så här danska tjejer på Instagram. Och jag tycker verkligen att de har så sjukt cool stil. Och jag har sett att Senfer också har åkt in lite i det spåret. Jag vet att många gör det just nu. Det är en tjej här i Keskron också som jag känner som har pratat också om det. Om den stilen och så här. För den är verkligen så fin. Men nu ska jag byta om igen och sätta på mig mina mjukisbyxor. Och så ska jag sätta mig och spela Zelda med Carl. För att vi har ju fått hem ett Nintendo Switch från Nintendo. Vi är så tacksamma för många, många år sedan när jag var typ 14-13 typ så fick vi Nintendo 3DS faktiskt och vad heter det? Wii till tvn och sådär. Och samma person faktiskt hörde av sig för några veckor sedan. Jag pratade om det här innan och ville skicka Nintendo Switch. Och det var så kul för att jag har liksom kollat på Nintendo Switch för att jag har velat spela, vad heter det? Animal Crossing. Det släpptes nu precis. Så jag vet att det spelet är på väg. Men vi har redan fått lite andra spel. Jag ska ta och visa er. Men först ska jag bara slänga på mig mina mjukisbyxor. Innan jag visar switchet. Det här fick jag i födelsedagspresent av Carl. Alltså han är helt sjuk. Alfons goes loco. Men jag fick så här ett presentkort på... Vad ska man säga? Det är alltså... Ansiktsbehandling. Ja, det är ansiktsbehandling på en salong. Så säger man. En salong här i Karlskrona. Och det roliga är att jag har liksom kollat på det så länge jag har velat gå dit. Och jag har suttit på deras hemsida och kollat vad de har för behandlingar. Och hjälp. Ja, så att det är jag skittaggad på att göra. Så jag ska in och kolla. För att man kan ju boka dem. Men problemet är att alltså, de är... Alltså det är fullt hela tiden. Det är så. Ja, det har inte funnits någonting så därför jag har inte gått dit.
för att det är liksom fullbokat. Men det är kul i alla fall. Så det är jag tacksam över. Thank you. jag ska visa switchet tänkte jag. Men här har vi i alla fall kontrollen. Och sen så sitter ju själva skärmen här i. För att man kan ju ha de grejerna på där också och spela med, alltså vad säger man? Så det blir som en Gameboy typ. Ja, precis. Och nu har vi då det kopplat till tvn och vi har Zelda igång nu. Skitroligt spel faktiskt. Sen så har vi lite annat. Vi har Pokémon Sword. Här har vi då Zelda. Sen så har vi Mario Kart 8 Deluxe. Och Super Smash Bros. Zelda är väl hittills det som vi spelar mest. Men det är för att det kör vi tillsammans. Sen så Pokémon kör vi var för sig. Alltid samma spel. Sån här typ av spel. Där man själv springer runt som en gubbe. Jag har alltid ett måste att jag vill kolla om man kan simma. Och ja, det kan man. Men alltså det är ändå sjukt hur mycket man kan göra i det här spelet. Alltså klättra, simma, dyka, fånga fisk. Du kan gå nästan vart du vill också. Ja, det är kul. Kartan, den är så sjukt stor och man låser ju upp flera delar och så här. Mm. Allt eftersom man spelar. Ja, nej, det är faktiskt skitkul. Och nu har vi en häst. Så att ja, man det var ändå kul att man behövde tämja en häst. Och problemet är att vi valde fel. Nej, eller vad tänker du på? Pisspotta har fastnat på berg. En bergspotta. Ja, just det. Jag visste på den. Så står det att den inte kan komma. Pisspotta i sin vi har döpt den till pisspotta. Nej, men alltså... Jag vet inte, Carl gjorde ett litet felsteg. Han sprang för långt med hästen så att den fastnade som en bergsget på en klippvägg. Jag vet inte, jag får loss den. Han står där borta. Han står där borta nu. Och sen är det också kul hur man kan göra massa olika typ elixir. Alltså blandar man olika ingredienser så blir det någonting. Man kan göra olika maträtter. Alltså det är så invecklat typ, det gillar jag. Mm. Så mycket detaljer i spelet. Ja, nej, men hittills Zelda, jätteroligt. Sen så väntar jag som sagt på vad heter det? Animal Crossing, som jag vill spela. Alltså jag har ju suttit och kollat gameplays och sånt där för att jag vill spela det. Det ser så kul ut. Zooma in igen. Där borta står han. Där står han på en klippa. Fast. Är du trött? Är du trött? Oj, oj, oj. Kan jag knappt hålla upp ögonen? Man kommer in. Alltså, det verkar som att det snöar. Det som var så himla fint väder nu, alltså... Häromdagen satt jag och några kompisar vid vattnet, käka glass. Ja, det snöar. Jag blev lite hungrig. Vi gjorde en spaghetti, vad heter det? Gratäng igår. Som vi hade ätit hos Karls föräldrar. Och så gjorde vi den hemma istället. För vi tyckte om den. Och alltså vi har så mycket av det. Alltså vi kommer kunna äta det hela veckan hade talat. Men den var skitgod verkligen. Nu ska ni få se den efterlängtade... maträtten. Det kanske inte ser så speciellt ut, men det är så gott. Verkligen. Ja, det ser helt ärligt. Det ser verkligen ut som bara typ... Ja, precis. Men det är lite annorlunda. Och sen nu ska vi kolla på det sista avsnittet på säsong 1 på Westworld. Wow! Alltså det är så himla bra. Jag är helt hooked på den här serien. Var så hon dog nu? Nej. Usch, verkligen. Du luktar illa i munnen. Jag slickade i rumpan precis. Ja. Usch, vad det äckligt egentligen. Tänk att folk låter sina hundar slicka när han ser ett sånt. Mm. När man tänker efter. Mm. Ja. Klockan är nu 8:30. Vi är på väg ut med massa skräp. Alltså, man samlar på sig så mycket skräp hela tiden. Och nu är det skitmörkt här, men vi ska slänga det här. Och vi har kollat klart på Westworld, ja, det sista avsnittet på säsong 1. Alltså, jag måste säga att de två sista avsnitten på säsongen, alltså de var så sjukt, sjukt invecklade. Men bra. Jag tror att man kommer förstå ännu mer. För jag hänger inte helt med. För det var så krångligt. Men jag tror att vi kommer förstå mer när vi sätter igång med säsong 2. Men jag är i alla fall taggad på att börja på säsong 2. För att Carl hade sett säsong 1 tidigare. Så att han visste ju lite vad som skulle hända. Men nu vet vi inte någonting, båda två. Så det gör det lite roligare. Mm. Vi ska i alla fall till Ica nu. Jag har tvingat med Carl. För jag vill ha chips. Alltså jag har varit så sugen på sour cream chips och dip. Alltså hela dagen. Det är inte rimligt. Bra där.
Mission complete. Du kan ju snacka med mig också. Det är inte kul att involvera sig med dig om du är tråkig. Fanns det råg att du ser här eller? Jag vill ett glas man ska stanna. God morgon på er och välkomna till en ny dag. Jag tänkte att ni kunde fänga mig idag också. Jag har precis gått upp och jag har tvättat mitt ansikte och håller just nu på att lägga lite krämer. Planen är nu, för att klockan är 9:30 typ. Och planen är att jag ska fixa mig. Och sen ska jag filma några ads som är för mitt andra kollektionssläpp med Naked. Vi hann inte filma dem när jag var på fotograferingen. Så jag ska göra det. Sen så vid 12 så ska jag äta med Mikael och Matilda. Vi hade tänkt att köpa pizza och sätta oss nere vid, vad säger man, kajen, vattnet, mysigt där. Så det tänkte vi göra. Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Och där du ber är Gud. Och han vänder sitt ansikte mot dig. Jag har nu fixat mig och ska nu ta och spela in de där adsen som jag pratar om. Och jag har slängt på mig ett set från klädkollektionen. Alltså, ser ni på det här? Det är så fruktansvärt snyggt. Man kan klä det tillsammans som ett set, men även var för sig. Hej på er, Miss Lisabelle här. Min andra kollektion för mig. Nu har jag slängt på mig andra kläder. Och nu kommer nog... Who is it? Who is it? Hello! Hej! Oj, vad är det du har på dig? Det är inte så snyggt. Jag kommer in i paret som är. Det här är inte illa alltså. Inte illa alls. Vad är det? Är de nya eller? Ja, jag tror att de är nya faktiskt. Nu var det ananas på den jäveln. Jag bara, den får du tillbaks. Kul, gör vi ett till försök. Den är din va? Den är din. Den är min. Titta, det här är din ensamhet. Spela Pokémon. Den var inte fokuserad. Hur går det för dig? Det går bra. Carl är dålig på att visa entusiasm. Även om han är jätteglad. Ja, det går jättebra. Du har inte the youtuber spirit. Nej, kanske inte. Nej. Inte riktigt. Du vill inte gå ut i det fina vädret? Vad ska vi göra? Jag vet inte. Vi har nu bestämt oss för att åka till McDonald's, köpa en frappe, något gott. Och så ska vi geocacha. Till det som inte vet, vad ska man säga? Skattleta. Det är en app, typ. Kortfattat. Vad är det? Vi ska ha två stycken stora mocka-frappe. Ja. Alltså man hör det sig själv. Det blev så eko, jag bara, jävlar, jag blev helt ställd. Are you ready? Hej. Vad fett. Det här är bra. Fikastunden är över och nu ska vi geocacha. Mm-hmm. Och det finns en här. Kan vi visa. Där borta. Och vi misstänker att den är på Volvo-skylten. Ja. Som är där. Ledtråden är att den är magnetisk. Den kan vara under de plattorna där också. Den var den. Ja, den var där. Wee! Hittade den. Är den helt blöt eller? Ja. Usch. Se vad det står för ledtråd på den här. Ja. Omagnetisk. Ja. Okej. Okay. Då är det väl spontant att vi ska ner där va? Inte magnetisk. Nej, precis. Jaha, okej. Okay. Vad är den då? Det är ju en felare. Den kan jag vara där i. Här är vi. Det känns som den är felaren. Ja. Den kan jag vara där i trots att den inte är magnetisk. Det är inget snöre här. Ah. Wee! Gotta catch them all. Okej, okay. Ledtråd. Ta i trä. Är det ett träd då eller? Det här trädet? Ja, typ. Tänker jag spontant.
right? Way! Det är värsta. Det här är sista vi ska leta efter. Vi har redan hittat 4. Det är bara följa stig. Ja, det är ju 17 en stig här. Någon har ju varit här redan, så thanks for that. There it is. Sådär då. Nu har vi loggat 5 nya geocaches. Och vi ska ta och be oss hemåt. Vi har snackat om att det hade varit så kul om vi fixar cyklar mot när det blir varmare, sommaren. Att man kan cykla och fånga catches. Nu är det fortfarande alltså, lite för kallt. Alltså, ord kan inte beskriva min excitement over this. I'm so, so excited. Jag lyckades somna till. Somnade du? Nej. Inte? Eller kanske. Typ 10 minuter kanske. Hur länge sov jag? Du har sovit över en timme. Jag har försökt väcka dig typ 3 gånger. Seriöst? Ja. Ofta jag sover så djupt. Mm. Eller du har ju vaknat, men du har ju struntat fullständigt i vad jag har sagt. Och sovit vidare. Jag har inte hört faktiskt. Bröd. Väldigt, väldigt varmt. Den svartvita. Tada! Det godaste någonsin. Den här vill jag inte ha dock. Vill du ha den? Nej. Nej. Nu frågar jag det varje gång jag äter här. Okej, mitten är väl. Jag har aldrig sagt ja, tror jag inte. Har du inte? Nej. Men du kanske känner att idag vill jag äta grönsaker. First bite. Hej! Jag är ju här nu och jag ska gå till final. Hej! Vad säger du? Mig och snacka skit om mig. Nu är klockan, och jag vet inte ens vad den är, 11:30 kanske. Vi har kollat på program under kvällen. Karl har suttit och kikat på lägenheter. Vi letar ju fortfarande. Men nu ska vi helt enkelt ta och gå och lägga oss. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul och hänga med på den här vloggen. Så hörs vi helt enkelt i nästa. Hejdå!